Altså, jeg vet hva rasisme kan innebære. Jeg er samisk. Det er ikke det vi ønsker å oppnå. Vi ønsker ikke å oppnå at vi skal stigmatisere det ytterligere. Då ska vi träffa Kenneth Hetta som är flerfaldigt prisbelönt journalist för ett jobb du gjorde i Diotasvåtna, Tysfjord, för ett par år sedan. Du är inte bara journalist, du är musiker och konstnär också, har jag lärt mig. Men för oss här idag så är du framförallt här som den journalist som drog fram berättelsen om hur sexuella övergrepp under lång tid varit vardag för många, många barn och unga i Diotasvåtna. Du började som en mastersuppsats under dina journaliststudier. Ja, jag skulle ta ett mastergradsstudie för några år sedan. Jag har varit journalist i 20 år nästan då, och jobbat mycket med samerjournalistik. Så var det ju slik att i detta masterprogrammet så måste man ha ett sånt undersökande journalistikprogram. Och så pratade vi om vilket tema ska vi jobba med då. Och jag tänkte ju att jag hade ju hört om att det skulle ske något i att det hade skett något i Tysfjord. Många år hade det skett något där och medierna hade skrivit om det, men framdeles var det många som följde att samhället lyttet inte. Det var ingen som hörte på oss. De hade skrivit brev till statsministern om att bygden hade ett sexuellt övergreppsproblem. Och ingen hade hört följde dem. Så blev det då till att ska vi jobba med det här. Och det gjorde vi. Du kände till det här innan ni började, och jag tänkte på det här brevet som ett föräldrapar då skrev till Norges statsminister 2007, till Jens Stoltenberg var det. När ni började med det här, kändes det, underlättade det att ha ett sånt här offentligt dokument i ryggen? Jag tänker rent generellt kan det ju vara så att man har någonting, man kommer inte bara in och säger jag har hört att, utan ja, men här. Ja, det är klart, vi måste ju gå igång med ett ganska omfattande skildarbete då, både i förhåll till skriftliga skildar och muntliga skildar. De skriftliga skildarna var ju både då, vi gick igenom dokument från domstolen bland annat, och vi inhämtade tal från polisen. Men det var ju en betydlig muntlig jobb vi gjorde med folk, alltså vi började att snacka med folk. Vi försökte fortälla till dem att nu önskar vi att hjälpa er. Vi önskar att hela Norge ska få veta om det här. Det här ska inte bara vara något som samerna ska få veta om. Nu ska vi få satt ett ordentligt fokus på det. Det fokuset som saken förtjänar. Och det var också då det vi sa till dem vi snackade med, att du kan träcka dig hvis du inte vill vara med på det. Men formålet vårt är att det här ska bli något som alla ska få veta om då. Så det var det huvudsakligt baserat på de som vågade att fortälla. Ja. Tvekar du någon gång för att göra det här? Ja, det gjorde jag, och jag är ju själv samisk och jobbar med samisk journalistik i många år, och vilken fortelling är det då jag går ut och tillbyr då de största medierna i Norge? Jo, jag tillbyr en fortelling om som enkelte menar kan bidra till att stigmatisera en folkgrupp som allerede är stigmatiserad. Och jag vet inte om jag hade tort att göra det om jag hade varit i Sverige, för exempel. För att i Sverige är man kanske kommit. Norge har vi har haft en Alta-aktion där det var fokus på samernas rättigheter. Det fokuset har varit i Norge en stund. I Sverige har det inte varit. Samer i Sverige har efter min mening haft ända mindre beskyttelse än samer i Norge. Och därför också är till exempel sameblod en sån, det är på måttet där det ska vara i Sverige. Man ska fortälla om allt det vonde som har skett om samerna. Men kanske i Norge så kan vi gå ändå ett skritt längre. Vi kan också fortälla om våra problem. Och så kan man självklart spöra, varför har vi de problemen? Det kan ju vara sammansatt. Ja. Så jag har samiska vänner som sa att du är tråkigt, så håll på sig, mår du bra? Ska du jobba med det här? Vad är det du önskar att fortälla om oss? Du sa någonstans, jag läste innan, att du kände den här oron över att ändå att sprida en dålig bild av det samiska genom det här, att den tanken fanns där. Men då undrar jag, de här intervjupersonerna, det var 11 stycken till slut tror jag, som
som ni pratade med. Vi snackar med väldigt många. Ja, men som fanns med sen i slutprodukten. Uttryckte de någon gång en oro över att deras berättelser också skulle svärta ner liksom hela det samiska samhället? Ja, det har ju varit en debatt i Norge om hur den här saken blev till, och enkelte har ju pekt på det att jag var en samisk journalist, att det också på något sätt bidrog till att det blev kanske lättare för dem att kunna fortälla om det. Samtidigt som att den stora norska tidningen också fick på något sätt tillåtelse till att kunna ta saken då, i och med att den kom från en samisk journalist. Så vi var ganska bevisste på att vi både skulle vara en norsk journalist och en, eller en icke-samisk journalist och en samisk journalist. Nettopp också för att kunna, alltså vi vet vad, alltså jag vet vad rasism kan innebära. Jag är samisk. Det är inte det vi önskar uppnå. Vi önskar inte uppnå att vi ska stigmatisera det ytterligare. Men självklart så har jag hört att det är inte alla som är glada för, det kan vi komma tillbaka till, men det har varit, inte bara varit positiva reaktioner på den saken då. Från? Från både, ja, också från samer som jag får intryck av menar det att det har bidragit till att svartmala den samiska kulturen då. Reportaget publicerades ju i VG, och det är Norges största dagstidning. På norsk sida finns det ju, det finns NRK Sápmi och det finns tidningen Avir och ett par magasin i alla fall. Tror du att samisk media undviker den här typen av ämnen? Att man backar för det? Alltså, då vi fann ut att vi skulle tillbyda det här materialet till VG, så var det också för att vi önskade att få de som sätter agendan i Norge. Alltså, vad är det norrmän tänker på top of mind? Vad är det ett människa kan tänka på? Är det 10 ting i löpet av en dag eller något sånt? Hvis vi klarar att få systemsvikt som angår samer, det är det som det här handlar om. God undersökande journalistik, det ska avdäcka systemsvikt som förut till brud på människorättigheter och egentligen på det bästa. Och för att kunna kanske få det fokuset, så måste vi vara lite vi måste tänka om vilken kanal ska vi bruka. Och jag tror att för exempel enkelte medier så har folk en förväntning om att där ska det vara samisk stoff. För exempel Samefolket är ett av de medierna. Men i VG, som då är en av de största i Norge, där har man kanske inte den förväntningen. Och att hvis det då kommer något där som också omhandlar samerna, så vill folk kanske ta det på en annan måte än det i en annan typ av kanal. Så kanalvalget var, tror jag, en del av varför saken också blev så, fick så stora konsekvenser då. Jag tänker, vad krävs det för att de här känsliga frågorna, som förstås finns också i det samiska samhället, för att de ska kunna berättas? Är det fler samiska journalister, eller är det fler? Nej, det är inte så enkelt att svara på, för vi är ju så få. Och vi allesammen, vi har en samboer och en far eller ett syskonbarn, eller och känner någon där, eller har en ex, eller och så är det ett fokus på att laga mycket innehåll, som Liv Inger också var inne på. Alltså man ska laga mycket och fort. Och det här med att ta den tiden det kräver att laga undersökande journalistik, det har man kanske inte ofta så mycket av. Så, och mycket samiska journalistiken dessvärre, det blir att man snackar i snart ekokammer då. Det blir en sån echo chamber effekt, alltså huff, nu var tråkigt det här, och hur myndigheterna behandlar oss, och så är det ingen, det sker ingenting. Nej. Alltså de här demokratiska processerna som kanske då är där visst det är i ett majoritetsmedie, de njuter inte samerna så mycket bra av. Så jag vet inte om det är den bästa motivationen heller för att skulle gå i fighten då, för det kostar. Och så är det här med att lokaljournalistiken, sin ulempene med lokaljournalistiken, det är ju det att man är så nära källorna. Och mycket av samisk journalistik är tyvärr lokaljournalistik. Man är så nära källorna. Och det gör heller inte saken bättre. Nej. När du ska möta den du har skrivit om på barnhagen, vad heter det på svensk? Ja, dagis. Förskolan ska man väl säga. Och så ska du skriva något som kan få stora konsekvenser för honom. Dagen efter på. Liv Inger pratade också om att man kommer dit, eller många kommer till de här, man tar en berättelse och så får man, det gäller journalister och det gäller forskare också.
Men i det här fallet, visst var det så att de personer ni hade pratat om, de erbjöds terapeutisk hjälp också efteråt. Var det något som ni bestämde från början att... Ja, vi det är ju klart att det här är ju svårt, ett område där du som journalist och som människa blir satt på pröva. Och det är ju väldigt viktigt då att ta vare på dem du visst du nog har före till att det här är något de måste tänka på, inte har tänkt så mycket på, inte har snackat så mycket om och som man blir på något sätt en terapeut själv då. Och då för oss var det i alla fall väldigt viktigt att vi måste ha en eller annan form för faglig backup där. Så vi kopplar på det väldigt fort då. Att vi hade en form för faglig backup där. Alltså som inte journalistfaglig men i förhåll till hälsa då. Ja. Vad har det lett till? Vad blev resultatet sen? Ja, alltså det har ju blivit efter det så sist nå så var det 160 politisaker och två saker i rätten då och så har väl då politiet beklagat att de som etat inte har gjort jobben sin överfor dessa människorna. Och jag skönjer också då att det har varit uppe i Stortinget och man har uttalat från regeringshåll att systemet inte har gjort jobben sin då. Och så tror jag det har lett till att folk har för att de har blivit hört. Ja. Det är nog en ting att nå är det någon som hör på oss ändeligen. Och det här är ju inte något som bara angår samer, det angår ju alla samman. Det här är ett stort samhällsproblem. Och jag tror det att det också för till att den saken når längre ut för det kan angå alla i Norge då. Och så tror jag också det att det är en bra ting med det att vi samer ska också våga ta upp de problematiska tingen. Jag tror det kommer att alltså det kan betyda mycket för vårt samhälle. Och vi måste visa oss att vi är stark nog till att ta upp de sakerna. För vi får ju ofta höra att vi ska alltid gå in i den här offerrollen. Jag syns inte vi tränger inte att vara rädd för att skulle bara vara i offerrollen alltså. Nej. Tack så jättemycket.